Ser ni någon my här på bilden? Där! Nå, där är hon gömd. Jag tycker om att arbeta på daghem därför för att det finns inte något annat ställe som du bemöts med en sån glädje och sån lycka. Och du får vara med och delge det hela tiden, varje dag och se andras framgång. Och du har en ljus syn på framtiden genom barnen. Vi brinner upp, sa lilla my. Sånt fnatteri, sa mimlan fy. Espostad tänker väldigt mycket på sina arbetare och de har goda förmåner till en för ditt välmående. De vill att du mår bra, de vill att du är på arbete och de ger allt från reseförmåner till jumpa, alltså sådana här kultursedlar och allt annat, sportsedlar heter det väl. De bryr sig om dig som individ. Jag drömmer om att våra barn ska komma fram till ett sätt som de lär sig på och som de känner sig självsäkra med. För att självsäkerhet ser jag i dagens värld som det liksom stora hotet. Att många människor är på något sätt så otrygga och mår inte bra. Och jag vill att våra barn ska reflektera över sig själv och ska tänka själv, helt enkelt. Jag är lycklig för att jag upplever kärlek varje dag på arbetet.